dags för en tidig morgonpromenad till bussen. Fast det är bara serien som jag gör nu. Heter en tidig morgonpromenad i vloggen. Jag är på väg nu till bussen som går 8:04. Yes. Så här. Och för mig nu är det den 21 juni. Och jag jobbar denna veckan och nästa vecka. Sen får jag semester. Ja, det är fel. Jag trodde det var denna veckan jag hade jobb och sen har semester. Då hade jag fel. Ja. Så jag var lite småirriterad nu denna morgon. Ja, det var jag. Så är det. Ja, då går vi under tunneln snart. Så är det. Ja, det är soligt fint. Trevligt. Trevligt. Trevligt med sol och värme. Torpa vägen. Så är det. Ja. Då går vi upp till bussplatsen. För jag ska ta på buss. Jag åker buss snart. Japp, så är det. Buss. Buss, buss. Jag hade verkligen behövt semester. Ja, så är det. Så är det. Morgonpromenad. Ja, så är det. För mig är det nu snart semester. Jag hade verkligen behövt semester. Semester. Så är det. Ja. Men då var vi här. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på denna video. Så jag gillar, kommentera, prenumerera, sabrinklar och lera som helst. Alla nästa video. Ses nästa video. Hej då.